Vilken klubb är du med, Åsa? Sörmland. Ja. Samma som Mickis. Ja. Är det många tävlingar här i år? Ja, det blir... För du, är du med i Västmanland? Ja, jag är kassör där. Ja. Och så är jag tävlingsledare idag här. Ja. Vi ska ha en IK2 i juni här. Ja, jag såg det. Och sen har vi en IK1 till i juli. Ja. Vi är flitiga. Ja, alltså vi hade jätteproblem förra året.